Det är typ det enda vi gör nu, de här dagarna. Lo är feberfri nu. Men hon är fortfarande sjuk egentligen. Men de har ju ingen, serverar ingen middag här på hotellet till dem. De har en liten restaurang. Nej, de serverar typ ingenting, rättare sagt. Så att det blir att käka ute nu då. Och jag tror jag vet på stället som vi ska kolla in. Ja, och här stannar vi 5 nätter först. Ja, så 4 nätter till. Från nu idag, 4 nätter till då. Och sen 5 nätter på ett annat hotell. Som jag tror är trevligare än det här. Hoppas jag, för det ser mycket roligt och trevligt ut på ett sätt omgivningen. Men det här är ändå väldigt bra. Det här är väldigt bra också. Men jag gillar faktiskt Djurgården då. Jag tycker än så länge tycker jag ganska bra. Men vi har inte sett så mycket. Jag har inte sett så mycket, men jag menar, vi bor ju ganska centralt bra. Mm. Och jag menar, jag gillar ändå det här. Jag gillar det här mer. Jag gillar det här mycket mer än vad jag gör i Kota. Ja. Mycket trevligt här, mycket fräscht. Men det är mycket mer framförallt natur. Ja, precis. Natur så är det. Så där är det alltid. Man får lite barnvakt på den jävla restaurangen. Till slut kommer de. Bara snor lugg. Knappt som man får tillbaka henne. Va? Då har vi kommit fram till Ubud. Till Green Bird Villa. Måste väl ändå säga att det ja, som förväntat, det var väl bra. Jag blev fett varm på cykeln. Jag vet inte också, vad tog du dig? Jag såg vågen komma. Det var du. Ha koll på! Kan mamma hoppa där också? Hej! Hej hej! Hej hej! Ja, hon kan ha den här. Ge den den här. Det dummer sig. Hej då! Men vad är det där? Vadå? Vad är det? Va? Vad är det? Det var rumpan. Det var rumpan. Rumpan!
Nu kommer vi till vårt sista hotell i Bali. Lo får inte simma i vattnet, i poolen här. Va? Nej, inte just nu. Inte just nu. Men vi får uppgradera vårt rum utan kostnad. Jag vet inte varför. Jag har faktiskt ingen aning varför. Men vi får ett deluxe-rum istället för superior som var. Förmodligen för att vi kom lite tidigt så man inte hunnit göra klart det, och då är det väl redan som tillgängliga. Så det är snällt. Så att då är vi här sista fem nätterna i Bali innan vi åker tillbaka till Malaysia. Det ska vara på ett sätt är lite skönt att känna. Att åka härifrån. Mello. Även om jag gillar Bali så hade man faktiskt högre förväntningar. Det kan vara ett vattenfall här nere, eller om det bara är bort. Hej Lou! Så här är vårt rum. Precis kommit till. Kom ner i liksom en källare. Jag trodde nästan att vi skulle få något lite... Ja, var lite orolig när vi såg det. En stor balkong. Har man allting här. Och så utsikten här. Tempel. Ja, djungel. Så det är väl ganska bättre än vad jag trodde ändå faktiskt. Det har varit lite. Och badrummet. Stor badrum faktiskt. Både dusch, badkar och allt. Så det här är. Det här blir jättebra. Utforska området, ja. Flyg med drönaren här kan vi göra. Här är väldigt stolt landningsbana. Kolla, Luke, det är det hyfsat! Eller hur? Det är 1000 spänn. Luke hittar 1000 spänn! 1000 spänn, Luke! Ja, 1000. Det är 7 öre. Erika! Vi är på fika nu precis då. Titta på en blomma. Ska vi göra en till den? Thank you.
börja. Jag vet inte om den har läckt lite grann kanske. Och så ser du, då åker vi till den här, jag vet inte, Tegendungang Waterfall. Tegendungang. Så jag åker förbi. Men jag skulle nästan åka ner i kort. Floden, och filma där. Det är lite häftigt. Ja. Vad gör du då? Jag blir så med mig. Du mår dåligt. Nej, men är det dit man ska? Ja, okej. Okay. Det är fall inga, inte fall inte lika jobbigt som vi var vid Nyang Nyang där. Framme egentligen vid vattenfallet här. Det mest populära vattenfallet. Det ligger med en stormare. Riktigt jävla uppstrykande stål. Vad kallt här. Ja, vi tog en enda låg här. Det var alldeles för brant. Så jag knäppte av henne. Alexandra har gått tillbaka. Jag fortsätter den här smala lilla inhällstigen. Som inte är speciellt mycket att gå på alla ställen. Nu ses vi ner här då. Så vi skjuter lite grann mot gröna här. Här kan man få en hel del härliga bilder faktiskt. Vi får se. Gröna bilder här nu då. Gå upp här. Får vi se.
kör drönaren igår. I djungeln. Ja. Och vem skyllde han på direkt? Jo, mamma. För att hon varnade honom för att han höll på att köra in i träden. Då störde mamma honom till den. Jaha, eller hur? Så är det roligt. Här kommer han. Han som kraschade drönaren igår. Och fick bada i bäcken. Med huvudet. Ska vi se om drönaren funkar nu då? Går det bra? Ska du gå bort till pappa?